Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. Föreställ dig en värld där ingen behöver dö. Det låter som science fiction, men faktum är att vissa ser åldrandet som ett tekniskt problem möjligt att lösa. Drömmen om evigt liv och evig ungdom kanske inte är så långt bort som vi faktiskt tror. A lot of people ask, can we really hack the aging process? And we are now on the cusp with literally about 50 different innovations to control biology of aging coming online all at the same time. And I have 100% certainty that within a few years, our new innovations that come in happen faster than our aging. We have control over the aging process now. Now, does that mean that we're all going to live for another 1,000 years? I don't know. We will see. But just like the Wright brothers when they took off and had powered flight, we know that it will be possible to build a Concorde. We know it will be possible to extend human lifespan beyond what we can currently even imagine. Ja, långlevnadsforskningen har tagit stora kliv framåt de senaste åren, där forskarteam runt om i världen försöker förstå de mekanismer som styr åldrandet. Genom genetiska manipulationer och stamcellsforskning försöker de utveckla metoder som kan förlänga mänskligt liv. Sen finns det de som tar det hela ett steg längre. Over the last 3 years, I've spent millions of dollars on a protocol to slow my speed of aging and even reverse the damage that's taken place. My team and I are constantly searching for groundbreaking new therapies, which is why I'm flying to a resort in the Bahamas owned by Tiger Woods and Justin Timberlake, where I'll be injected in all 6 of my major joints with 300 million stem cells taken from young Swedish bone marrow. Brian Johnson är den 46-årige tech-miljardären från Silicon Valley som gör allt för att hacka sin biologiska ålder. Han har bland annat genomgått en blodtransfusion med sin då 17-årige son. Han äter mer än 100 piller om dagen och får chockvågsterapi på sin penis. Men många menar att det Brian Johnson gör är kontroversiellt. Samtidigt har forskning visat på att en del av de extrema metoderna faktiskt funkar. Hur mycket kan vi egentligen påverka vår biologiska ålder? Och hur långt bort är vi från ett evigt liv? Det ska vi prata mer om i Aftonbladet Daily. Jag heter Olivia Bengtsson. Gäst idag är Peter Ottsjö, journalist och expert inom långlevnadsforskning. Peter, välkommen till Daily. Tack så mycket. Du har ju ägnat de senaste åren åt att fördjupa dig i långlevnadsforskningen. Och du har ju ställt om dina livsvanor för att kunna leva tills att du är minst 123 år. Varför? Därför att jag tycker om att leva. Och om jag dör så lever jag inte längre. Men att jag har valt 123 år, det har ju bara att göra med att det var en fransyska som heter Jean Colmont. Eller hette Jean Colmont som blev 122 år. Så att jag skulle slå ett rekord då. Men sen så ska jag väl också tillägga bara snabbt att även om jag har ställt om min livsstil till viss del, så är jag ofta ganska tydlig med att jag kommer bara bli 123 år om vi faktiskt får läkemedel och behandlingar som inte finns på marknaden idag. Så oavsett hur bra och optimalt jag lever mitt liv nu, så kommer jag definitivt inte att bli 123 år. Just det. Du brukar ju prata om att vägen till ett evigt liv är att minska 4 sjukdomar. Och alltså, ja, 123 år, det låter ju omöjligt. Alltså, hur ska det här gå till då? Ja, man kan väl säga så här att det som de allra flesta människor i, om vi tar ett land som Sverige, dör av, mellan 80% och 90% dör av en åldersorsakad sjukdom. En hjärtsjukdom eller cancer eller demens. Så vi vet att hög ålder är den liksom grundorsaken. Så tanken är att man ska kunna reparera de skador som uppstår på kroppen. Det är egentligen det som sker, att vi ackumulerar från egentligen att vi är ganska unga, börjar ackumulera olika skador. Och sen när vi kommer upp i 50-60 års ålder, då börjar de här manifestera sig. Men tanken är att vi ska kunna reparera de skadorna och i princip vara ålderslösa. Och med det menar jag att risken för att dö ökar inte för att tid passerar.
Så om man tittar på en 10-åring till exempel, så är risken för att dö under ett givet år en på 10 000. Medan för en 65-åring så har den risken ökat till en på 100. Genom att reparera skadorna som uppstår på kroppen så kan risken fortsatt vara en på 10 000 oavsett om du är 100 år eller 150 år. Du kan fortfarande dö, du kan dö av en olycka eller du kan dö av på grund av våld eller krig eller någonting. Men du kommer inte att dö på grund av att tid har passerat i ditt liv. Jag tänker på de här fyra sjukdomarna. Kan inte du göra någonting åt? Men hur har du ställt om livet för att kunna bli då 123 år eventuellt? Enda sättet jag tänker på det är så här. Det finns några saker du kan göra för att påverka hur länge du lever. Du kan inte påverka det så mycket att du blir 123 år. Men det absolut viktigaste du kan göra för din hälsa, det är att röra på dig, att träna. Det finns ingenting som slår det. Sen så kan man tänka över sin kost. Det är viktigt att man sover bra. Det är viktigt att man har ett rikt socialt nätverk. Och skälet till att jag kanske tänker på de här bitarna är inte för att jag tror att jag kommer bli 123 år, utan för att jag tänker att det kan finnas en risk för att en jätteviktig behandling eller ett otroligt bra läkemedel dyker upp och jag dör fast det kommer 2 år senare. Så att jag försöker egentligen bygga så mycket tid jag kan för att vetenskapen ska få tid på sig att ro det här i mål. Vi ska prata mer med Peter Ottsjö om en liten stund. Först en kort paus. Du har ju beskrivit det som att vi är i full färd med att hacka döden. Alltså, hur långt har forskningen kommit hittills? På ett sätt har den kommit otroligt långt på de senaste 30 åren bara. För 30 år sedan så fick biologer höra att de absolut inte skulle ägna sig åt åldrande forskning. Därför att det fanns ändå ingenting vi kunde göra åt det. Nu vet man att det är absolut inte fallet, utan det går att ingripa i åldrandeprocessen på olika sätt. Det har också lett till att allt fler biologer jobbar med det här. Det har lett till ganska stora investeringar i åldrande forskning och det som kallas för gerovetenskap, där man försöker utveckla metoder för att ingripa i åldrandet. Samtidigt så finns det fortfarande inte en enda intervention, ett enda läkemedel, en enda behandling som kan behandla åldrande idag. Så att på så sätt har det inte hänt någonting. Och man ska också komma ihåg att om man tittar på hur mycket resurser som läggs på att forska kring symptomen av åldrande, och det är lite provokativt när jag säger symptomen, men med det menar jag sjukdomar som Alzheimer och cancer och hjärtsjukdom och så läggs det otroligt mycket pengar på att forska på de här sjukdomarna. Vilket är bra i sig, men problemet är att om du skulle hitta ett botemedel mot cancer så kommer du bara leva några år längre, därför att åldrandet pågår fortfarande och du kommer att drabbas av en annan ålderssjukdom. Så att där vore det mycket bättre om forskarvärlden kunde ställa om till att faktiskt försöka gå på grundproblemet istället. Techmiljardären Brian Johnson är ju känd för sina ändå extrema metoder för att hålla sig ung. Samtidigt beskrivs han som en vattendelare inom långlevnadsforskningen. Varför det? Därför att han dels säljer produkter, vilket är problematiskt. Då undrar man vad hans agenda är. Han säljer till exempel olivolja, vilket är ganska lustigt. Och dels så pratar han om att han är biologiskt yngre än han är. Vilket han inte har något vetenskapligt stöd för. Vi kan inte säga med säkerhet om någonting är biologiskt yngre. Det är ett problem att han hela tiden säger att han åldras i en viss takt. Att han är... Han har vissa organ som är som en 18-årings och så vidare och så vidare. Men det andra skulle jag väl säga är att han har hjärtat på detta stället. Och jag tycker att det han säger, hans liksom syn på det här är väldigt klok. Så att om han skulle vara lite mer försiktig med hur han pratar om biologisk ålder och sådär, så tror jag att det skulle vara mycket vunnet. Och sen är det så här också att precis som mig så kommer Brian Johnson att behöva de här framtida läkemedlen och metoderna för att kunna fortsätta leva på obestämd tid.
det som han har tillgång till idag, han åker till exempel och gör olika stamcellsbehandlingar och så, det är inte tillräckligt. Det är inte det. Så han kan säga vad han vill, men om vetenskapen skulle stanna upp här och nu så skulle han absolut inte bli 123 år. Han skulle förmodligen inte ens bli över 100 år. Det finns ju en metod där man bevarar kroppen efter döden i hopp om att framtida vetenskapliga framsteg ska kunna återuppliva den. Kan du berätta, vad är det här? Ja, det kallas för kryobevarande eller cryopreservation. Ja, men tanken är precis det att man efter döden snabbt kyler ner kroppen till en temperatur, förvarar den i en behållare i flytande kväve och hoppas då att man vid ett senare tillfälle dels ska ha klurat ut hur man kan tina upp kroppen och dels måste då såklart ha klurat ut hur man kan reparera den skada som orsakade ens död. Jag själv har signat upp för att bli kryobevarad. Därför att det är nästan det enda jag kan göra just nu. För att åtminstone ge mig någon chans att leva på obestämd tid. Kommer det att lyckas? Ja, det hänger ju på hur långt forskningen har kommit vid den tidpunkt som jag dör. Men det man kan säga är att om jag dör utan att kryobevaras så är det kört. Då är jag utraderad. Det finns ingen återvändo. Så jag ser kryobevarande som att köpa sig en lott. Chansen är liten att det kommer att fungera, men den är i alla fall större än alternativen. Vad tror du nästa stora framsteg blir då inom långlevnadsforskningen? Just nu så är det otroligt mycket fokus på omprogrammering av celler. Vi vet att man kan ta en vuxen specialiserad cell, en muskelcell eller en hudcell eller i princip vilken typ av cell som helst. Man kan skörda den och sen så kan man tillsätta olika faktorer och den förvandlas till en stamcell. Och utifrån det så kan du sen få den här stamcellen att specialisera sig igen. Men tanken med att delvis omprogrammera en cell handlar om att vi inte ska liksom behöva ta ut cellerna ur kroppen och sen föra in dem igen, utan att vi ska kunna ta våra vuxna specialiserade celler. Och om du tänker på en tidsmaskin, istället för att dra dem hela vägen tillbaka till början, till embryostadium, så kanske vi återställer dem till det stadiet de var i när vi var i 25-årsåldern. Och det vet vi också fungerar, det har man gjort i olika försök på möss och så. Det är mycket, mycket svårare att få det här att fungera i en människa. Och det finns också risker för att det bildas en typ av tumörer som vi måste liksom eliminera först. Men det är otroligt lovande område. Och det har faktiskt skett en hel del spännande framsteg bara de senaste veckorna. Peter, hur långt bort är vi från ett evigt liv? Det är svårt att säga. Alltså evigt liv, jag gjorde väl kanske misstaget när jag döpte min bok till Evigt ung. Evigt liv skulle ju då folk snabbt påpeka att det är inte möjligt, därför att vad vi vet så kommer det inte kunna finnas något liv tillräckligt långt in i framtiden. Men liv på obestämd tid, hur långt är vi från det? Hur långt är vi från en situation där risken för att dö inte ökar för att tid passerar? Det är otroligt svårt att svara på. Jag tror att en joker här är artificiell intelligens. Jag tror ju att vi kommer att kunna påskynda utvecklingen av vår kunskap av åldrande och hur det fungerar på cellulär nivå. Och även utvecklingen av läkemedel otroligt mycket tack vare de framstegen som sker inom AI just nu. Jag hoppas ju att vi kommer att kunna ha fungerande metoder inom min livstid, och jag tror inte att det är helt orimligt. Men jag vet att det finns andra som tycker att det är för optimistiskt, och sen finns det ytterligare en grupp som tror att det här kommer att ske på samma sätt som de tror att vi kommer att få någon slags superintelligens, kanske redan på 2030-talet, så tror de att vi kommer att lösa åldrandet under det årtiondet också. Så omöjligt att svara på, men jag är optimistisk. Tack Peter. Tack. Sist här hörde du Peter Ottsjö, journalist och expert inom långlevnadsforskning. Han har också skrivit boken Evigt ung, som handlar om det vi nyss pratade om. Jag heter Olivia Bengtsson och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi hörs snart igen. Hej då!
Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lotta Folker.